Det finns mycket man får göra i ett fritt land som Sverige, till exempel bränna den svenska flaggan. Det är inte alltid populärt, speciellt inte när en politiker gör det, eftersom en politiker förväntas företräda det svenska flaggan representerar. Men vad är alternativet? Vill vi leva i ett land där man inte får bränna den svenska flaggan, eller Koranen, eller Pride-flaggan? Vill vi leva i ett land där man inte får rita karikatyrer av profeten Mohammed, eller i ett land där man inte får driva med makten? Vissa aktioner kan te sig onödiga, men så länge det finns mörka krafter som vill begränsa våran frihet så måste vi värna om dem. Ställ dig gärna frågan varför vi inte vill leva i ett land där man inte får till exempel bränna den svenska flaggan. Om någon blir kränkt av en handling så är det väl lika bra att förbjuda handlingen. Kanske det, ända tills det är man själv som känner starkt för något som begränsas. För den som är fostrad i en konsensuskultur och ändå tycker som sina medmänniskor är risken att man drabbas av inskränkningar ganska liten. Man tycker ju som alla andra och den som tycker något annat är ju ändå en ondskefull människa som tycker fel, så låt hans utrymme krympa för all del. Men numera existerar den politiska oppositionen på samma villkor som makten, vilket gör att olika idéer möts. Numera lever vi i en global värld där människor flyttar runt, vilket också gör att olika idéer möts. Idag har vi internet, idag har vi mångfald. Det den ene betraktar som en självklar rättighet, till exempel att driva med religion, är helig mark för den andra. Och det är alltid minoriteter som drabbas först när rättigheter inskränks. För den som tycker och agerar som andra begränsas knappast av att man måste tycka och agera som andra. Det är den som avviker som begränsas. Den flicka som måste bära slöja begränsas inte av att bära slöja om hon ändå själv vill göra det. Det är om hon avviker som hon begränsas. Därför har vi ett ansvar att försvara vår dyrköpta frihet. Nästa gång en kristdemokrat säger att man inte ska få häda, visa vart skåpet ska stå. Nästa gång en sverigedemokrat säger att man inte ska få bränna några svenska flaggor, bränn en svensk flagga. Påminn om FN:s universella deklaration om de mänskliga rättigheterna. Envar har rätt till åsiktsfrihet och yttrandefrihet. Denna rätt innefattar frihet för envar att utan ingripanden hysa åsikter och frihet att söka, mottaga och sprida upplysningar och tankar genom varje slags uttrycksmedel utan hänsyn till gränser. Vi har ett gemensamt ansvar att hålla mörka krafter i schack.